Hej! Välkomna till den här lektionen. Det finns undertexter på svenska och över 70 andra språk. Om du inte vet hur du sätter på undertexterna, titta på den här filmen. Ibland får jag frågor. Hur ska jag lära mig svenska snabbast? Lär dig alla orden i den här filmen och lyssna tills du tycker att jag inte pratar snabbt längre. Om man tycker att någon pratar snabbt så är det ofta därför att man kan inte alla ord. Skriv upp en jättelista på ord i den här berättelsen. Lär dig alla ord. Lyssna om och om igen tills du inte tycker att det är svårt. Idag tänkte jag berätta en sak för er. Jag har alltid varit intresserad av hur man kan lära sig med maximal vinst till minimal insats. Redan på gymnasiet, när jag bara var 16, 17, 18 år, så funderade jag liksom, hur fungerar hjärnan? Och då hade jag hört på tv, jag tror att det var Vetenskapens värld, att man kunde lära sig när man sover. What? Det skulle vara absolut bästa. Att lära sig när man sover. Hur gör jag då? På den tiden fanns det inte telefoner, bärbara telefoner. Det fanns inte datorer. Det här hände 1982. Och 1982 så hade man kassettband i en kassettbandspelare. Och jag hade en jättecool kassettbandspelare. Man kunde trycka på en knapp och så spelade det först på ena sidan kassettbandet och så vände det automatiskt till nästa. Och så vände det automatiskt till nästa. Så det kunde liksom snurra på hela tiden. Vi skulle ha ett historieprov. Vi hade en historielärare som var ganska gammal då. Jag tror att hon gick i pension några år efter vi hade haft henne. Hon var kort och så gick hon så här. Och hon hade alltid klackar på skorna så det lät så här i golvet när hon kom. Och alla elever liksom blev så här lite rädda. Man vågade inte gå på lektion om man inte hade gjort läxan. För när hon blev arg, då blev hon jättearg. I vilket fall som helst så tänkte jag att ett historieprov, det är perfekt för att testa om jag lär mig när jag sover. En enda gång så läste jag igenom hela historieläxan till historieprovet och då läste jag högt. Så jag läste in det på det här kassettbandet. I 3 nätter innan provet satte jag på kassettbandspelaren när jag skulle sova. Precis när jag skulle sova och så somnade jag. Och så gick det här kassettbandet hela natten, 7 timmar i 3 nätter. Jag läste inte på någonting till provet eftersom jag ville testa ifall det funkar. Jag gjorde provet. Och det gick ju inte så där jättebra. När min historielärare rättade provet så kom hon fram till mig, vet, med skorna så här och det bara, och så sa hon, Marie, kan du förklara det här? Och då hade jag ju nästan inte fått några poäng alls på provet. Och så tänkte jag så här, men jag förklarar för henne vad jag har gjort. Och så berättade jag att jag hade gjort ett experiment, att jag hade spelat in det på kassettband, att jag hade lyssnat i 3 nätter. Och då slog hon näven i bordet så här bara,
pang så det dånade. Och så sa hon, det var den dummaste bortförklaring jag har hört. Hon trodde att jag hade hittat på allt och sen var hon arg på mig nästan ett helt år efteråt. Men jag ångrar inte att jag gjorde försöket. För om jag inte hade testat, då hade jag alltid funderat så här. Undrar om man kan lära sig när man sover? Ja, men det kan man nog. Men eftersom jag har testat så vet jag att jag i alla fall, jag lär mig inte när jag sover. En av mina största uppgifter som lärare är att testa olika inlärningssätt. Om här kan man ingenting och så ska man ta sig dit till den punkten. Här kan man hela kapitlet. Då finns det ju en väg som är kortast. En väg som är snabbast. Vissa elever, de lär sig liksom, de ska hit och hit. Och så går de liksom så här. De tar inte närmsta vägen. Så i 32 år har jag varit lärare. Och då har jag alltid letat efter vad är kortaste vägen att få maximal vinst till minimal insats. Därför läser jag om hjärnan. Jag har hur många böcker som helst om hjärnan och inlärning. Jag ger er några tips ibland. Ja, det var allt för den här gången. En liten berättelse, en liten anekdot om när min historielärare var jättearg på mig. Inte har väl någon lärare varit arg på er någon endaste gång, va? Alltså jag skulle bli jättetacksam om du vill prenumerera. Du kan även gå med i min Instagram Svenska med Marie eller min Facebookgrupp Svenska för nyanlända. Hej då! Vi ses i nästa film. Tips! Ladda ner ordspelet som app och lär dig massor med svåra ord. Skriv upp dem och lär dig dem.